Statsminister Per Albin Hanson blev söndag den 13 oktober förd till sitt sista vilested från Gustav Vasakyrkan I Stockholm. 10 000 av människor hade samlat sig på platsen föran kyrkan och I de tillstötande gator. Vi rode till den svenska spiker. De kungliga börjar anlända. Här kommer prins Gustav Adolf med prinsessan Sibylla. Prins Eugen. Prinsessan Ingeborg och prins Karl. Kronprinsparet. Slutligen rullar konungens bil fram. Sigrid Hansson följes av dottern Anna-Lisa Söderblom med make och deras lilla dotter. Prosten Harald Hallén ska hålla griftetalet över sin gamle vän Per Albin Hanson och viga hans stoft till den sista vilan. Per Albin, kär vän, klockor har ringt genom ditt rika liv. Dånande stormklockor I unga år, regna dagsverksklockor I vardagsmödans dagar. Nu tonar sabbatsklockornas sång om vila och ro I den svenska jord som du har älskat. Nu har din farkost stött ut från det levande strand. Ett helt folk önskar dig Guds välsignelse på din färd mot okända stränder. Kistan följer Per Albin Hanssons regeringskamrater.
tågets tät nått kyrkogrindarna hade de sista deltagarna ännu inte lämnat Odenplan. Per Albin Hanson behövde i sanning inte känna sig ensam på sin sista färd. Mellan dubbla rader av hemvärnsmän och lottor rullar så katafalkvagnen in på kyrkogården.